Journalisterna åkte till Helsingborg där Helsingborgs Dagblad vittnar om att kommunen vid flera tillfällen agerat på ett sätt som försvårat granskning. När tidningen granskade kommunens samröre med stiftelsen No Waste Foundation, som hade en person som tidigare dömts för ekonomisk brottslighet i ledande position, så nekades man svar på sina frågor. Detta eftersom kommunen hänvisade till en intern utredning som skulle vara klar först flera veckor senare. Några dagar senare hörde plötsligt kommunen av sig igen och berättade att utredningen var klar. Och 9 minuter efter det så skickade kommunen ut ett eget pressmeddelande där man själva tog avstånd från stiftelsen. Vid ett annat tillfälle hade tidningen begärt ut hyreskontrakt i samband med en kommungranskning. Också den gången dröjde man med svaren på frågorna och kommunen skickade ut ett eget pressmeddelande om missförhållanden bara 10 minuter efter att man lämnat ut handlingar till HD:s reportrar. Men när det gäller granskning så har vi ju sett en tendens de senaste åren att kommunen sluter sig mer och mer. Jag har ju själv tagit upp ett exempel eller ett par exempel i krönikor där jag inte kan tolka det på annat sätt som att man försöker skademinimera eller försvåra våra granskningar. Jag tror inte i grunden att Helsingborgs stad inte vill att vi ska granska dem. Men i de här exemplen som jag har stött på så ser jag ändå en tendens i att man vill likrikta informationen, att man inte har personer med de personer som faktiskt jobbar med frågorna där får svara. Istället är det en informatör eller en kommunikatör som ska svara på frågorna. Det är en tydlig tendens jag har sett och det i förlängningen gör det svårare för oss att granska. I absolut största möjliga mån så vill vi ju jobba med öppenhet och transparens. Det är ju hela vår idé. Också som kommun så jobbar jag väldigt mycket som presschef just med det. Att få människor att vilja kliva fram, att få människor att orka ta intervjuer även när det är tufft. Men jag kan ju inte tvinga någon att ta en intervju. Däremot så jobbar jag ju säkert hälften av min arbetstid med att få människor att våga kliva fram. Och jag tycker att det är svårt för att det är många som inte vill. Tidningens senaste chefredaktörer, de menar att man varit med om att rätt ansvariga personer hos kommunen inte vill svara på frågor så många gånger att man kallar det för en strategi. Men det håller presschefen inte med om. Jag upplever att de senaste åren att vi har haft en väldigt god relation där vi har jobbat oerhört skyndsamt med att få ut handlingar, att jobba enligt offentlighetsprincipen och se till att det ska finnas människor tillgängligt nära händelsen där det har hänt som kan svara på frågorna. Så det här är ny information för mig, att man upplever att vi inte riktigt, om jag uppfattar kritiken rätt, möter offentlighetsprincipen korrekt.